det ska jävlas in i det sista. Ja, mår ni bra? Nej! Ja, det är alltså ett underhållningsprogram från Norrbotten. Det är inspelat live. Ja, eller så live som det nu kan bli i Norrbotten. För på något sätt är det ju så här att när det är live här så är det inte lika mycket live som det är när det är live på andra ställen. Om ni förstår vad jag menar. Och det där, här uppe, alltså när man är artist, man är inte bortskämd med applåd. Jag minns en gång, vi var och spelade jag och en kille på ett ålderdomshem. Och det var så precis, vi hade precis spelat sista låten. Då frigjordes en blomfluga från någon pelargon. Och då var det en av tanterna där som... Och vi körde fan tre låtar på det. Men jag menar, här uppe är det ju på något sätt att när det händer något roligt, det händer så sällan. Så jag menar, man kan inte skratta på en gång, för då far det ju bort, utan man ska ha kvar det där. Hela vintern ska ju räcka. Men det kan vara jävligt långa vintrar, så glädjen där som man bär inombords får man släppa ut lite i taget. Och jag menar, när det är en lång vinter så är det inte säkert att det räcker, den glädjen, så att det blir liksom ett skratt. Utan det kan bli så att man kanske ger fan i att grina någon gång istället. Eller tänk, vad heter ställen här uppe? De heter Gråträsk. Eller Deppes. Eller Blåmyran. Eller Nattavara. Det var alltså en turist söderifrån, han skulle till Nattavara. Så hade han sett på bilkartan att det skulle vara 23,5 mil till Nattavara. Därifrån han då skulle. Och han körde, och han körde, och han körde. Han hade slagit på trippmätaren. Och han tyckte han hade kört i två evigheter. Och det hände som inget, han bara körde och liksom landskapet, eller landskap på något sätt, det som var på ömse sidor om vägen. Det såg likadant ut hela tiden. Han körde och körde, och till slut tänkte jag måste ju vara framme, och titta på trippmätaren, 3,5 mil kvar. Jag tänkte, det kan inte vara möjligt, men då stod en gubbe där vid vägen, så han stannade och så vevade han i rutan, så sa han, ja ursäkta, men kan det vara möjligt att det är 3,5 mil kvar till Nattavara? Då tittade gubben på honom, så sa han, hör du, säger han, här uppe har inte vi någon jävla halvmil. Jo, men det är ju så. Den här regeringen som vi har, de kan man hålla sig för skratt. Men jag tror det är ganska bra att vara norrbottning då. När det nu är som det är. Men vi norrbottningar är ju så på något sätt att vi mår inte bra om vi inte mår lite dåligt. Det är som farfar mina sa en gång. Enda gången sa när jag mått riktigt bra, här var när jag hade helvetes ont i ryggen, och så fick stå mot en varm kakadum. Den vägen då är ju för att man ska kunna åka från Europa och så upp hit. Och det är ju så här att i Europa så är det förbjudet med dubbdäck. Och så kommer de upp hit, och så har ju vi snö. Och den har de inte lyckats besluta bort än. Så att den ligger bara där. Och så vet de inte, hur ska de då göra? Ja, då kommer de på, vi sätter salt på vägen. Så kan de köra med sina dubbdäcksfria däck ända dubbfria däck ända upp hit. Men det där är ju ett jädra... Tänk att salt på vägen, det innebär... Och jag träffade han, jag var på någon sån här mässa nere i Umeå som hette De stora avstånden och glesheten. Det var på Nolia, det var mellan... Då var han där, Mats Odell, och Dick Jonsson från Vägverket. Norr- och Västerbotten var det. Jag sa till honom, hur fasen kan ni salta på vägarna? Ja, men sa han, det finns undersökningar. Ja, men sa det är fullständigt idiotiskt. Varenda ren i hela Norrland ska ju ut på E4 och slicka salt nu. Fan, man får ju, när man kör på vissa ställen, det är så mycket ren som man får ju köra med vindrutetorkarna på hela tiden. Ja, men sa han, det finns ja, men sa han, det står i vårt uppdrag att vi ska underhålla vägrenarna. Ja, men vad är det som har hänt till? Har de drabbats av någon slags epidemisk hjärnblödning, alla de som bestämmer? Ja, men det börjar bli så att man kan inte lita på någon idag. Ja, så kan det vara här i livet. Det som min mormor, hon sa, det var en klok kvinna. Hon sa, och det tycker jag är så fint, det är så sant. Hon sa så här, faller smörgåsen in i pottan så jämt ska smören ner. Visst är du läkare? Du? Jag är doktor. Jag var liksom nedstämd ett tag. Jag först fick ju den här regeringen då som vi fick, och så sen blev hunden överkörd, och så
Ja, sen är jag nästan stämplad ut och så. Sen råkar jag såga med motorsågen i ryggen. I ryggen? Men det är väl ändå inte möjligt. Fan, det går väl bra för en handikar. Nej, men sen, och sen var det då så att ja, sen gick ju då kärringen ifrån och sommarstugan brann ner. Så att jag är väl inte utan att man har varit som lite nedstämd ett tag, men hur, finns det någon medicin mot sånt där? Hur är det idag? Ja, jag tycker det låter illa det, men du kan få några piller av mig. Ja. Jag kan skriva ett recept åt dig. Det heter tumelyt. Ja, det vet jag. Ja, men då kan du ta det här två om dagen i 14 dagar. Och så, men jag kanske skulle säga att det har vissa biverkningar. Just det. Ja, det är alltså, det kan ge en viss muntorrhet. Så är den så kraftig? Man kanske ja, skrattar ja, till det. Jo, de piggar upp, det gör de. Men det är alltså det här att de ger en rejäl muntorrhet. Rejäl muntorrhet? Hur fan skulle det se ut då? Om man skulle plötsligt gå omkring och flina efter allt som har hänt. Vad fan, folk ut om man blir tokig. Men du hör ju inte vad jag säger. Jag säger ju muntorrhet. Man blir torr i mun. Muntorrhet ju. Ja, de är fan inte kloka. Alltså. Ja, men hur skulle det se ut om man gick omkring och flina hela tiden efter allt? Nej, vi struntar det där. Det glömde där. Jag menar, det är väl inte i och för sig värre att må så här än att må på något annat sätt. Ja, och säger jag menar, man mår i alla fall bättre än imorgon.